Utomhusbelysning behövs för att skapa trygghet, för att skapa säkerhet, också för att skapa attraktiva miljöer under dygnets mörka timmar. Viktigt att komma ihåg är att det är skapat av oss och för oss människor, men det påverkar också andra arter än oss själva. För mycket och framförallt kanske för ogenomtänkt belysning kan skapa ljusföroreningar, vilket har flera negativa effekter. Det är ett stort slöseri med energi, det kan påverka oss människors välbefinnande och hela ekosystemet. Vissa djurarter dras till ljuset, vissa undviker det. Det gör det svårt för djur att orientera sig, att kommunicera, att hitta föda och att undvika rovdjur. Därför måste vi ta större hänsyn till ekosystemet när vi ljussätter vår omgivning. Bioinclusive lighting är vårt sätt att göra en mer ansvarsfull belysning för oss människor med hänsyn till djurlivet. Vid byte eller installation av ny belysning bör man ställa sig frågan: vad är syftet? Hur påverkar den vår omgivning, oss människor och hur påverkar det djur och natur? Därför är det viktigt att ha med sig vad är rätt ljus, på rätt plats, vid rätt tid. Rätt ljus i det här sammanhanget handlar om ljusets karaktär och styrkan på ljuset. Styrkan på ljuset, då kan man enkelt säga: använd inte mer ljus än vad som är nödvändigt. Och ljusets karaktär styrs mycket av ljusets spektralfördelning. Och vi vill undvika ljus i de lägre våglängderna. Så därför rekommenderar vi att man använder så varm ljusfärg som möjligt. Rätt ljus blir bäst på rätt plats. Och därför är det viktigt att rikta ljuset dit det behövs. Allt annat är slöseri med energi och ger upphov till ljusföroreningar. Vårt behov av belysning varierar över dygnet och aktiviteten i området. Så därför är det viktigt att använda ljuset enbart när det behövs. Med adaptiv belysning kan vi anpassa ljusintensiteten och den spektrala fördelningen. Tidsstyrning och närvarostyrning ger möjlighet till att ha ljus när det behövs. Vi kan dämpa ljuset när det är möjligt. Och vi kan även stänga av det när det inte behövs. I vår bransch finns det massor av kunskap när det handlar om att skapa det goda ljuset på människan. Men det påverkar också andra arter än oss själva. Det här är inget nytt och det här är ingenting vi löser idag. Vi måste därför fokusera ännu mera på att hitta ett inkluderande förhållningssätt när vi arbetar med att skapa ljus för människan i balans med ekosystemet.